I den röda ringhallen har vi en grappler med blått bälte i brasilian. Poster boy! Sju minster och tre turister. Han är 21 år gammal, kommer från Gladius MMA. Jag visste att vi skulle gå Eminem. Jag visste det. Messer! Poster boy! Poster boy! Kom igen Frank! Där tar du! Frank, kom igen nu! Frankie! Frankie boy! Frankie boy! Just det.